Eleonora kan inte röra sig alls. Hon har ingen styr på sin kropp. Hon kan inte prata, hon kan inte kommunicera. Hon är som en nyfödd. Och hon kommer aldrig kunna någonting och hon blir tyngre och tyngre. Varje anfall är livshotande kan man säga och ska egentligen övervakas, vilket vi försöker göra. Men det säger sig självt också att göra det dygnet runt utan hjälp, det går inte i längden.